Hej, Håkan Svensson heter jag. Jobbar som säljare på IMI när jag inte åker motorcykel. Och Västra Götaland är den regionen som jag jobbar på. Idag tänkte jag skulle prata lite om en favoritprodukt, kan vi väl kalla det, som jag brinner väldigt mycket för. Och det är våran STAD. STAD har ju funnits med nu sedan 1957 och ni som har jobbat med den och jobbar med den ute på marknaden vet ju att det är en riktigt bra kvalitetsprodukt som vi har. Och för några månader sedan här nu så släppte vi våran Zero-version i blyfritt och skillnaden på den, det ser man på märkningen på huset Zero och även märkbrickan i ratten som är vit. Annars är det ingen skillnad på ventilen på KV-värde och allting är samma tryckklass. Så det är vad jag vill pusha för idag, våran STAD Zero.